Det är 18 december 2002, cirka 16:30 på eftermiddag. En man sitter på tåget från Södertälje till Stockholm. Han kommer från jobbet på Scania och är trött. På andra sidan gången sitter en grupp ungdomar. De är på väg till Stockholm och ser fram mot en utekväll. Och så händer det. Jag heter Robert Check Lycking och jag är med en ovanlig händelse. Jag fick en smäll av en person på tåget och det var inte kul. Han började skrika åt mig att jag skulle kliva av tåget. Ja, jag visste inte då anledningen varför han var förbannad. Men han började sedan skrika åt mig att jag skulle kliva av tåget. Mina kompisar satt bredvid mig. Ja. Och jag var chockad och han skrek att jag skulle kliva av, men jag vägrade. Jag åkte in till stan. Han träffade mig så jag nästan fick en blåtira, men att huvudet slog bak mot väggen. Där vid, vid dörren nästan. Där konduktören sitter. Han smällde till mig kraftigt så det gjorde så jädra ont. Slog han bara dig eller slog han? Nej, han slog bara mig ett slag och började skrika. Så folk var livrädda för honom och skrek att jag skulle kliva av tåget. Men jag bara nej. Och sen så klev han av i Stuvsta. Hur gammal var du vid det här tillfället? Ja, jag måste ha varit 18 år. Hur skulle du beskriva hans humör i det tillfället? Aggressivt, stirrig blick, väldigt läskig. Folk skulle bli rädda för honom om de såg honom. Det stod någonting när vi läste senare om det här att dina kompisar lekte med något papper eller något som flög på honom. Kan det vara något sånt? Ja, det måste det ha varit. För jag lade inte märke till att då hade en av mina kompisar, jag tror det var Magnus som satt bredvid mig, hade kastat den och fått en fullträff. Och det var det som triggade igång det. Och de spelar skenheliga och sen så bara tittar man upp och så bara stjärnsmällen direkt. Och då trodde han att det var jag. Nej, jag blev mer eller mindre chockad och kände mig allmänt förnedrad. För folk bara stod och tittade på mig. Och han skrek kliv av och jag bara nej, jag vägrar. Och han gav sig inte. För jag trodde han skulle försöka lyfta mig. Men han gjorde ju inte det, han rörde ju inte mig sen. Men jag kände att han kommer väl ta mig och slå sönder mig på tåget. Sen så gick det ju ett tag. Sen så ringde mina kompisar till mig. Och de var i Huddinge centrum. Och jag var hemma hos mina föräldrar. Och de sa då att han var i Huddinge centrum. Och då så slängde jag mig på cykeln. Och då frågade jag, var är han? Ja, då så började han kuta nästan mot bussen. Och då sa jag till min kompis Magnus att han skulle följa efter honom och se till så busschauffören inte åkte iväg. Så Magnus sa till busschauffören och just när busschauffören skulle slå igen dörren han smita ut. Och då kom min andra kompis Daniel och har polisen med sig. De undrar vad det var frågan om.
Och då så sa jag vill göra en anmälan mot honom för misshandel. Därav så sa han vill göra en anmälan mot mig. Och då frågade polisen varför. Jo, för jag gjorde en anmälan mot honom. Och då så stod vi där och pratade med polisen. Då kom det fram en tant och sa, kommer du ihåg mig? Jag bara, nej. Ja, men jag såg hela händelseförloppet. Var hon med på tåget? Ja, hon var där och såg hela spektaklet. Hon såg allting. Och vad hände då? Jo, då så ville ju polisen direkt prata med henne och sa, jo, jag jobbar för socialen. Ja. Och då berättade hon att alla på SOS var rädda för honom. Så han var välkänd? Ja, han var välkänd inom SOS. Och hon kunde uppge var han bodde. Och då kunde jag gå därifrån. Hon lämnade vidare uppgifter, för han ville ju inte lämna några uppgifter till polisen. Han vägrade lämna? Ja, han vägrade. Sen gick det ett par år, kändes det som. Så blev jag uppringd av jag tror det var hans advokat, som meddelade om vi kunde lägga ner det här. För han mådde ju så dåligt då. Och jag sa nej. Varför ville advokaten lägga ner det? För han mådde inte bra enligt honom. Psykiskt eller? Ja, psykiskt. Jag vet inte. Jag brydde mig inte. Jag var bara så irriterad och arg. Jag tänkte han ska inte komma undan, tror att han kan ge mig en smäll och bara komma ostraffat därifrån. Ja. Ja, och sen så gick det ett tag till. Sen blev så fick jag åka till tingsrätten i Huddinge. Och där så såg jag honom och sen... Kände du igen honom? Ja, då? jag kände igen honom. Han stod där ensam först. Nej, men han var där med sin advokat och jag var med min åklagare. Och då förklarade advokaten att han hade blivit mobbad fysiskt och psykiskt, som jag fattar det, under sitt arbete. Han hade just förlorat allting. Han hade ingenting eller någonting. Han var utblottad. Men jag fick ut skadestånd sen för den här smällen. Men han fick betala lite i taget. Han kunde inte betala allt. När du satt på tåget och fick smällen, Ja. hur skulle du beskriva hans utseende och hans rörelsemönster? Jag stor, kraftig, han var ju väldigt fet. Han gick ju på ett väldigt konstigt sätt tyckte jag. Han dundrade nästan fram som en heffaklump lite aktigt sådär. Något i den här stilen ungefär. Han gick ju inte som en vanlig människa. Han gick ju något sånt här. Något sådär som man skulle spänna sig. Först när vi ringer Robert 20 år efter händelsen får han veta att mannen som slog honom länge var misstänkt för mordet på statsminister Olof Palme. Det var ju obehagligt att få veta sen, tack vare att du berättade vem det var som hade slagit mig. Innan dess trodde jag att det bara var en galning som var ute. Men sen när man fick veta vem det var, då blev man ju chockad, eller hur? Christer A. nekar först att ha slagit Robert, men kommer senare att erkänna i domstol. Vi läser. Det satt 4 högljudda och stökiga ungdomar i vagnen och Christer A. försökte att inte låtsas om dem. Han såg inte vem det var som kastade lappen, men de hånskrattade åt honom. Han tappade tålamodet och gick fram och slog till en person som tydligen var fel person. Han använde knuten näve. I domen från juni 2005 läser vi att han lever under ordnade förhållanden men är sjukskriven sedan en tid tillbaka på grund av psykiska problem. Var det något vittne som klev fram och ville hjälpa dig? Nej, ingen på tåget. Vad tror du det berodde på? De var nog rädda för honom själv, livrädda. Hade han ett skrämmande utseende? Ja. Folk trodde väl att han var psykotisk. Vad var det som var mest skrämmande och framträdande med det, som framkallade rädsla med hans utseende? Ja, det var väl blicken. Han hade stirrig blick. Och det var just där hur han betedde sig, just den här blicken, att den var skrämmande. Folk blev rädda bara att se på honom. Han var sådär från 100 till 0. Oberäknelig.
Under 1995 börjar polisen utreda Christer A. eftersom han påstår sig ha sålt sin revolver till en okänd man, trots att polisen uppmanat honom att lämna in den för undersökning. Polisen tror att han döljer något. Trots att han skulle bli tvungen att visa upp den så hade han gått och sålt det, då enligt egen uppgift. Och det tyckte jag var en ganska osannolik påstående. Att han skulle sätta sig i det bryderiet att han sålde vapnet innan han, trots att han visste att han skulle bli tvungen att visa upp det. Det skulle ju så att säga vara en brottslig handling. Han var ju ingen brottsling i den meningen. Då började vi spinna vidare på det här. Och det slutade med att vi tog in honom och hörde honom och gjorde husrannsakan och så vidare. Han verkar också ljuga om sitt alibi för Palmemordet. Han påstår sig ha varit sängliggande med svår influensa veckan före mordet till en vecka efter. Men hans lillebror, som vi kallar Kent, är säker på att Christer hjälpt honom att flytta under veckan och hjälpt till att sätta upp en spegel på morddagen eller dagen innan. Kent märkte inte att Christer var sjuk. I senare förhör talar Christer inte om någon sjukdom. Han säger då bara att han sov vid mordtillfället. Christer har aldrig haft ett fast förhållande och lever ensam. Det finns inga vittnen. Vi gjorde ju i vår analys så tog vi fram en profil av en möjlig gärningsman. Och då talade vi om ålder, vi talade om att den här personen kunde rimligen vara ensam. Vi hade ju olika alternativ till att den här personen hade vapen och en var att den här personen kunde ha licens på den här typen av vapen. Och sedan också om att det är rimligt att den här människan bodde ganska nära Grand. Så vem är denna Christer A? Det är möjligt att rekonstruera hans liv med hjälp av Palmeutredningen, offentliga källor, arkiv och genom att prata med folk som har träffat Christer A. Många vill dock inte vittna framför kameran och det är också särskilt svårt att få grepp på honom på grund av hans personlighet. Det är som en av släktingarna berättade för mig att han hade flera slutna rum i sitt huvud. Vi hittar skolbilder, passfoton, ett foto av hans jaktlicens, maskerade polisbilder. Och Leif, anhörig till Christer, skickade det här fotot från släktarkivet. Vi kan inte hitta foton från 1986. Christer A beskrivs som stor och kraftig. Han är 185 eller 186 cm lång, har mörkt hår. Och på 80-talet använder han både glasögon och kontaktlinser. Enligt egen utsago kan han se bra i mörkret. Vi ringer en släkting som vi kallar Thomas här. Han har ofta träffat Christer vid släktträffar. Han såg kraftig ut i ansiktet. Ja. Christer Pettersson var ju mer smal i ansiktet. Christer var mer liksom fyrkantig liksom, om man säger så. Hela han var ju fyrkantig liksom. Några vittnesuppgifterna säger att det var en gärningsman med uppdragna axlar och lunkande gång. Och jag vet att när han lämnade oss då efter det där förhöret så var det någon som till och med skrattade efteråt och sa att det där passar ju väldigt bra med den här beskrivningen från mordplatsen. En man som vi kallar Göran känner Christer från skyttesporten. Så han var ungefär som en björn som gick på bakbenen om man säger så. Christer A är född 1952 i byn Harplinge i Halland. Hans far jobbar på SJ. Hans mor tillhör en framgångsrik entreprenörssläkt.
År 1962 flyttar familjen till Trångsund söder om Stockholm. En man som heter Sten bodde som barn på samma gata som den unge Christer. Sten berättar för journalisten Otto Ekevi att andra barn kallade honom Halland. Vi mobbade ju honom. Alltså även om han var stor och stark och stöddig. Jag var en jävla buspojke. Och retade honom och det var många som retade honom. För han var lite annorlunda helt enkelt. Men jag åkte på en smygning på honom. Jo, i alla fall så en dag så retade jag honom som vanligt då. Och så kom han stickande då. Och jag var ju ganska snabb då, men den här gången hann jag väl inte undan. Så jag åkte på en riktig propp utav han, så att det... Leif, en släkting till Christer, skriver följande via chatt. Christers mamma hade nämnt att redan i början av 60-talet hade hon börjat tappa kontrollen över Christer och närmast blivit rädd för honom. Därför åkte hon ensam till juldagsfirandet på familjeföretaget för att få sin andel av aktieutdelningen. Mormor var nästan lika förbittrad som Christer över Socialdemokraternas regering och i synnerhet finansministern Gunnar Sträng och den dubbelbeskattning som rådde då. Christer är en genomsnittlig elev i skolan och går på naturvetenskapliga programmet på Gubbängsgymnasiet. En tidigare klasskamrat från gymnasiet berättade att Christer inte hade några vänner, alltid var ensam, aldrig sa något på eget bevåg. Och en annan klasskamrat minns att han hoppade av tidigt under sista året på gymnasiet. Och i elevkortet anges då sjukdom som orsak. Senare skulle han gå om sista året. När han mönstras för militärtjänsten framkommer det att han haft kontakt med barnpsykiatrin i ungdomen. Vi hittar ett läkarkort där det står en sjukdomskod. Vi slår upp koden i den då gällande klassifikationen av sjukdomar och ser att han fått diagnosen neurosis depressiva. Det är en form av depression som numera kallas dystemi. Möjliga symptom är bland annat dålig självkänsla, koncentrationssvårigheter, svårigheter att fatta beslut, sömnlöshet och en känsla av hopplöshet. Efter lumpen jobbar han som postsorterare i Stockholm. Christer lämnar föräldrahemmet och bor först i Täby och senare i Handen. Han anmäler sig flera gånger till kurser på universitetet men klarar bara en grundkurs i juridik. Den 19 maj 1980 hamnar Christer anonymt i alla tidningar när han som första stockholmare det året vinner 1 miljon kronor på spel på Solvalla travbana. Travvinsten blir en vändpunkt i hans liv. Han säger upp sig från sitt jobb på posten, han köper en fin lägenhet på Hälsingegatan i Vasastan. Han är då redan en skicklig tävlingsskytt och han köper en Smith & Wesson 357 Magnum revolver och en Hammerly kaliber 22 sportpistol. Han köper också en dyr fotoapparat och en motorbåt av märket Flipper och enligt släktingen Leif äger han då också en Ford Taunus med stor motor. Det är lite oklart när han säljer den här bilen eftersom på 90-talet har han ingen bil längre. Och det stämmer att Christer hade en Flipper. 575 tror jag att det var. Vad jag minns var jag bara ute en gång med båten. Han var väl medveten om att han inte var någon van båtmänniska utan hade stor respekt för havet. Christer var medlem i Heleneborgs båtklubb. Jag kom just ihåg att Christer berättade att medlemmarna hade tjänstgöringsplikt, nämligen att vara nattvakt en gång per år under båtsäsongen.
När vi kontaktar några medlemmar i båtklubben som var med på denna tjänstgöring visade det sig att de inte minns Christer. Ja, det är inget namn som jag kommer på direkt. Nej. Var det flipp han hade för det? Ja, om jag minns rätt var det en Flipper, vad heter modellen, 75? Jaha. Ja. Nej, tyvärr. Jag kan inte komma på vem det kan vara. Vi upptäcker att Christer lever ett nästan osynligt liv. Vi talar också med en man som under många år varit granne med Christer i den lägenhet där han tar sitt liv. Inte heller han kan minnas honom. Samma sak gäller för grannarna i huset på Hälsingegatan när polisen förhör dem. Tillbaka till 80-talet. Christer A har pengar och fina prylar efter spelvinsten, men börjar ändå jobba igen 1982. Fram till juli 1984 är han först spärrvakt och sen tågförare på Stockholms tunnelbana. När han säger upp sig utan att ange skäl står det i hans personalakt att han är olämplig att återanställas. Han satsar en del pengar på aktiehandel. Han investerar på ett riskfullt sätt genom att ta lån på sina egna aktier och med dessa pengar köper han nya aktier. 80 kronor köpet, 90 säljer. Travbanan och spel fortsätter också att locka, men inte alltid med framgång. Någon tid efter vinsten köpte han andelar i en eller flera travhästar för att försöka dra in prispengar istället för eller i tillägg till eventuella nya spelvinster. Det blev bara förlust med hästägandet och det varade nog bara ett par år. En häst blev halt och måste avlivas. Det är någon gång efter 1985 att något går fel. Våren 86 då struntar han tvärt emot sina vanor i att lämna in sin skattedeklaration. Och när vi tittar på hans efterföljande deklarationer då ser vi att hans tillgångar de krymper snabbt. Och från och med 91 har han ingen inkomst och skulderna bara ökar. År 1987 säljer Christer A sin lägenhet i Vasastan. Han flyttar till ett billigare boende i Västra Haninge söder om Stockholm. I oktober 92 säljer han även den lägenheten. Från och med då bor han hyresfritt i föräldrarnas stuga i skogen nära Vedasjön i Tungelsta och delvis i deras lägenhet i Trångsund. Då har han sålt en del av sina dyra ägodelar från förr. Han har inget arbete och ansöker om socialbidrag i slutet av 1994. Återigen verkar han osynlig. Försäkringskassan har inga uppgifter om honom från och med 1986, förutom en postrestantadress. Och under sin sista tid i Vasastan och i Västra Haninge har han ett hemligt telefonnummer, visar vår research. Vi träffar Leif på en restaurang. Tanken var ju att leva på kapitalet. Det finns lite eget på spiralen så att det blir tillräckligt mycket rätt i månaden för att leva på. Ja. Funkade det? Ja, tills någon gång 84-85 som reglerna gjordes om beskattningen. Som var vinster tror jag. Då rasade Christers uppväxt som ett korthus. Det var en skuld kvar vid hela slutet. Han hade påtagliga agg mot
socialdemokratiska regeringen och Olof Palme. Och det skulle då ha berott på att han förlorade en massa pengar i samband med att man införde en ny skatt på aktiehandel. Ordet är ute. Beskattning. Dagen före Palmemordet offentliggör regeringen Palme att momsen på aktiehandel kommer att höjas från 1 till 2%. Stockholmsbörsen reagerar med panik och rasar i värde med 17 miljarder kronor. Småspararna drabbas särskilt hårt. Eftersom han inte lämnar in någon skattedeklaration 1986 är det svårt att uppskatta hur hårt Christer drabbas den dagen. Han var säkerligen inte plötsligt pank, men siffrorna visar att hans ekonomiska nedgång inleds ungefär vid denna tiden. Och 24 timmar efter börskraschen, då står Olof Palme framför biografen Grand på Sveavägen där Christer A säger att han promenerar regelbundet. När polisen förhör Christer A i januari 1995 kallar han momshöjningen för förargligt men inte avgörande. Han är dock inte någon anhängare av Palmes skattepolitik, medger han. Han är inte socialdemokrat, men har inget emot personen Olof Palme, hävdar han också i senare förhör. Vad tyckte du om Olof Palme? Som person? Ja. Jag vet inte, jag har aldrig träffat honom. Mm. Som politiker då? Ja, som politiker tyckte jag väl inte om honom. Och anledningen till det, vad var det som inte... Det var väl inte den inriktning som jag typ. Mm. Men vad kände du för... Kan du beskriva dina känslor när du fick reda på att Palme hade blivit mördad? Ja, det är så bra att beskriva så. Mm. Grät du eller blev du glad? Eller? Nej. Jag varken grät eller blev glad. Men är det sant det Christer A säger? En släkting uppger för polisen i november 1995 att Christer har starka aversioner mot Olof Palme. Det gick inte att diskutera om Palme. Det låste sig då för Christer. Han blev störd och inget mera blev sagt. Nej, vi plockade aldrig politik på det sättet. Mm. Och aldrig diskuterade aldrig Olof Palme som politiker eller socialdemokratisk politik. Nej. Så att, utan det var mer allmänna diskussioner och sånt om annat, om skatter och annat. Vi har socialpratat liksom, om både det ena och det andra, men aldrig runt omkring Palmemordet eller något sånt där. Eller, liksom, ja. eller hans inblandning eller någon annans inblandning. Det har jag aldrig pratat med honom. Så han pratade någonsin om Palmemordet eller om polisutredningen? Nej, han har aldrig nämnt någonting när jag har varit närvarande. Leif kallar Christer för Palmehatare utan tvekan. Han berättar för mig under vårt första telefonsamtal att Christer skyller allt som går fel i politiken och aktiehandel på Palme. Ja, vi hörde ju hans mamma. När förhörsledaren eller utredaren kom hem till henne så kom jag ihåg att hon hade sagt det första hon sa när hon fick höra att hon skulle höra som sonen och Olof Palme, så sa hon: ja, han gillade ju inte Olof Palme. Orsaken till att han inte gillade Palme, det sades vara att han hade vunnit en ganska stor summa pengar. Och då hade Palme infört en ny beskattning av aktievinster som hade irriterat honom. Han hade ju skjutit sönder sin tv.
Och där gick det väl då fanns det en teori att han hade suttit och tittat på tv och fått sett Palme på tv och så då skjutit in i tv. Det är Christers lillebror Kent som spontant berättar för polisen att Christer en gång sköt genom sin tv när han bodde i Handen strax innan han flyttade till Hälsingegatan. Andra anhöriga säger att Palme var i bild vid tillfället och tror inte på en olycka. Jag har ju hört om att han vid ett tillfälle sköt mot sin tv för att där fanns Palme i bild. Man har hittat någon kula i någon vägg där i den lägenheten som styrker den här omständigheten. Vid mitt första samtal med Leif uppger denna att Christer själv berättat om händelsen och att Palme var i bild. Det var några månader före Palmemordet när han berättade det. Leif har fortfarande en tydlig bild av hur lägenheten på Hälsingegatan såg ut vid tillfället. Och jag upplevde lägenheten som mörk, så jag tror att de flesta fönstren var mot gården. Jag kommer väl ihåg hans exklusiva soffa med dynor i tjock buffelhud. Den sista gången jag besökte Christer noterade jag att buffelhudsoffan var utbytt mot en betydligt enklare tygklädd soffa och han berättade utan att tveka om incidenten när han skjutit sönder tvn. När polisen konfronterar Christer avfärdar han det som en vådaskott när han rengjorde sin revolver. Tommy, hans tidigare skyttekamrat vid Akademiska pistolklubben, tror inte på detta. Jag tror inte på berättelsen om vådaskottet i Christers lägenhet. Han var mycket ordentlig vid sin vapenhantering. Det är helt osannolikt att han skulle ha lämnat en klubbskjutning med laddat vapen. Dessutom är det ett absurt påstående att ett skott gått av vid vapenvård. Det första alla skyttar gör vid vapenvård är att öppna trumman. Då blir det uppenbart om revolvern är laddat eller ej. Christer A blir medlem i Akademiska pistolklubben på 1970-talet. Han är en duktig skytt och blir 5 gånger klubbmästare. Materialförvaltaren Göran har en klar bild av Christers karaktär. Och han tror att Christer A är Palmes mördare. Jag tror faktiskt att det här är Christer. Jag tror att det är han som gjorde det. Han är ju väldigt kall om man säger sådär. Tommy söker i Akademiska pistolklubbens arkiv och upptäcker att Christer inte dyker upp på möten och tävlingar under 1986. Däremot är han fortfarande med på styrelsemötet i januari 1986, en månad före Palmemordet. Först 87 deltar han i klubbens aktiviteter igen. Christer var troligen klubbens bästa skytt och fick allt som oftast en framskjuten plats i klubbens tävlingar. I början på 90-talet bildades 2 lag för Stockholmsserien, B-laget och Christer sköt i A-laget. A-laget berättade långt senare att Christer, som normalt var lagets ankare, sköt bort sig i en match. Då undrar man över detta och då svarade Christer: "Jag har fått problem." Utan att specificera vad. Jag är inte säker på när det var, men det kan ha varit våren 1994. Polisen hade kontaktat honom första gången i januari 94, men det visste vi inte då. Vid ett tillfälle efter en tävling fick jag skjuts med honom i hans bil. Det var en mycket besvärlig resa för mig, då jag hade oerhört svårt att komma på något att kallprata med Christer om. På bilradion hördes nyheterna på låg volym, men då det kom till ett inslag om PKK-spåret vred Christer upp volymen. Han lyssnade intresserat. Då inslaget var över drog han ner volymen igen och jag hade äntligen fått ett ämne att prata om. Så jag sa något i stil med: "Det där PKK-spåret var en riktig soppa." Då skrattade Christer och sa: "Ja." Sen blev det inget mer sagt. Vi brukade börja med en gemensam fika, men Christer var aldrig med på det. Han kom först när det var dags att skjuta. Det enda han verkar vara intresserad av var skytte.
Det var inte uppenbart att han träffade någon annan medlem förutom i skyttesammanhang. Ändå verkar Christer ha haft en mer vänskaplig relation till en tidigare styrelseledamot. Den mannen kallar vi Oskar. När polisen börjar utreda Christer underrättar Christer omedelbart Oskar. Men när polisen förhör Oskar döljer denne initialt att Christer redan har kontaktat honom. Oskar beskriver Christer för polisen som en enstöring och en fridsam natur som aldrig grälar eller bråkar med andra. Vi pratar med medlemmar i pistolklubben och letar efter information om Oskar. Vi får en bild av en man som likt Christer är något av en ensamvarg och misstroende. Oskar kan plötsligt tappa humöret. Han sysslar också med aktiehandel. I tidningsarkiv hittar vi brev som Oskar skriver till Svenska Dagbladet, där han ger uttryck för en väldigt högerinriktad syn på samhället. Vi vill gärna ställa några frågor till Oskar, men han är sedan länge död. Christer dök inte upp på pistolklubben något mer när polisen började utreda honom. Jag minns att vi var på väg till skjutbanan när jag fick höra att Christer inte lämnat in sin revolver för provskjutning. Jag kände direkt att det var han som hade mördat Palme. Rent mentalt så har jag säkert kapabelt för att göra det. En släkting berättar för polisen att hon tror att Christer är Olof Palmes mördare. Senare säger andra anhöriga i olika sammanhang att de också är övertygade om detta. Men det hela är känsligt och de vill vara anonyma. Leif har inte heller några tvivel. På 80-talet har han regelbunden kontakt med Christer. Men 28 februari 1986 förändras allt. Efter att jag blev upp på nyheten att jag jobbade där så höll jag mig fullständigt borta i flera år. Sökte ingen kontakt. Men han sökte ingen kontakt med dig heller? Nej. Du kontaktade aldrig polisen eller för att tipsa eller? Jo, det har jag gjort. Sedan. Jag inte mer vad var i livet. Och efter han dog? Ringde du dem eller skrev du dem? Jag tror jag skrev ett mejl till någon regulär med det. Under hela 1995 utreder Palmegruppen med spaningsledare Hans Hölvebro och åklagare Anders Helin på olika sätt Christer A. Polisen noterar att Christer känner till Palmeutredningen väl. Han gör hånfulla kommentarer om fel, misstag och klantigheter i utredningen och utmanar polisen att konfrontera honom med Lisbeth Palme. Men så sker inte. Lisbeth Palme har bränts som vittne eftersom hon redan i domstolen har pekat ut en annan Christer som mördaren. Och att konfrontera vittnen är ju ändå inte mycket värt efter 9 år. Inga vittnen på brottsplatsen eller vid biografen Grand får någonsin se en bild på Christer A. Christer A nekar till mordet. Utredningen irriterar honom. Han tror att hans telefon är avlyssnat och att han är skuggad. En man på bussen iakttar honom och han misstänker att en ung man på McDonalds spionerar på honom. Polisen påstår att de inte har något med det här att göra. Den 28 februari 1996, exakt 10 år efter mordet och även några dagar tidigare, blir Christer faktiskt skuggad. På 10-årsdagen av mordet tar han tåget från Trångsund till Västerhaninge. Där besöker han postkontoret. Han köper Aftonbladet, tar tåget mot Stockholm och läser artiklarna om Palmemordet. Från centralstationen promenerar han till Sveavägen. Strax efter mordplatsen korsar han över och dricker kaffe på Svea konditoriet på andra sidan Sveavägen
Han kommer ut. Utanför entrén stannar han till och tittar mot mordplatsen en kort stund. Han går därefter norrut men svänger vänster strax före biografen Grant. Lite senare stirrar han in genom fönstret till en fotoaffär i 10 minuter. Han återvänder till stationen och tar tåget till Trångsund. Svea-konditoriet finns inte längre. Idag finns här en välkänd smörgåsbutik. När polisen visar personal och ägare till Svea-konditoriet fotografier på Christer A, då hör de att han har varit stampkund där i alla fall sedan slutet av 80-talet. Han dyker upp 1 till 2 gånger i veckan, är alltid ensam och de lägger märke till hans stirrande blick, som de kallar det. 1995, året då polisen börjar misstänka honom, då håller han sig plötsligt borta under en tid. Men på 10-årsdagen av Palmemordet, då är han plötsligt tillbaka. Trots att Christer A inte bott i Stockholm sedan 1987 går han till ett kaffeställe på Sveavägen 1 till 2 gånger i veckan. Ett café som han utan att tveka kallar mitt emot när polisen frågar honom. Han har inget jobb, inga vänner eller andra skäl att åka till Stockholm så ofta. Så vad är det som gör det här stället så speciellt? På 10-årsdagen av mordet filmar polisen alla som går förbi mordplatsen. Och vi vill se filmen. Palmes mördare påstås ju ha rört sig som en elefant eller älg, som vittnen uttrycker det. Vi vill se själva hur Christer A rörde sig. Vi begär att få se filmen. Detta avslås. Vi överklagar och får rätt i kammarrätten, men återigen vägrar polisen. Anledningen är att de inte hittar Christer på filmen. Vi försöker igen. Är du beredd? För det här måste vara fokuserat, för att det finns liksom saker och ting. I'm ready. You're ready? Yeah. Hej, mitt namn är Peter Isaksson och jag arbetar som journalist och researcher. Jag har en begäran om en allmän handling där jag önskar ta del av en filmad spaningspm daterad 1996-02-28. Inslaget jag önskar ta del av är en del av en videodokumentation med anledning av 10-årsdagen av mordet på Olof Palme. Vi vet även hur Christer såg ut vid den tidpunkten. Lördagen den 24 februari 96, och det var 4 dagar tidigare. Då ger han C-element på, så som Christer såg ut på denna tiden. Svart Jack Nicholson-massa med ett rött märke i pannan. Svart tröja. Fiskbensmönstrat rock som gick till knäna, gråsvart till färgen. Mörkblå manchesterbyxor. Svarta kraftiga skor. Ej skägg eller mustasch, ej glasögon, svart långt hår som gick en bit ner i nacken. Under tiden undertecknat iakttog CA kunde jag konstatera att han ej möter någon person med sin blick. Han har blicken neråt och till synes undviker han andras blickar. Han är stor och rör sig på ett sätt som avviker från andra i sin omgivning. Då undertecknat har iakttagit honom vid andra tillfällen i Trångsund har han varit iklädd en mossgrön mockajacka. Längden på jackan går strax ner till stjärten, jackan sitter trångt. Det är denna jackan som man har på spaningsbilderna. Här är en spaningsbild. Ja, men oj. Just det, jag kommer ihåg de där som svartvita. Ja. Men vi kommer ingen vart. Peter ringer till polismyndighetens jurist. Problemet är ju det, och det är det som vi har försökt förklara, att vi inte kan identifiera den sekvensen som du efterfrågar. Och det är ju det här där det finns liksom olika, där du tycker att vi borde kunna identifiera den, men vi då säger att nej, vi kan inte identifiera sekvensen, och det har ju vi också försökt förklara för kammarrätten. Jag har 2 frågor egentligen. Dels det, vad är det som gör att det är svårt trots att man har så tydliga tidsangivelser på när den här personen, hur den här personen ser ut. Man har 2 egentligen spaningsteam. Ett som är på Sveavägen och filmar,
och ett som förföljer bara den misstänkte gärningsmannen. Det som jag menar är att om man följer en misstänkt med en annan spaningsgrupp, då borde det vara väldigt lätt att se om det är samma person. Alltså fast jag tror att du förutsätter vad utredarna visste där och då när man spelade in filmen. Vi sitter här med det arkiverade materialet. Ja. Och en film där det inte finns några tidsangivelser. År 1998 får Christer veta att hans olagliga vapenförsäljning är preskriberad. Han kommer alltså inte att åtalas. Och så blir det 1999 och Christer A är plötsligt på löpsedlarna. Han kallas för Christer Petterssons dubbelgångare på grund av sitt utseende och sin gångstil. Anledningen är granskningskommissionens betänkande, rapporten från kommissionen som granskade Palmeutredningen. I det finns kapitlet om Christer A, kodnamn GH, som senare satte både Paul Smith och mig på spåret. Enligt granskningskommissionen är Christer A-spåret otillräckligt utrett och misskött. Palmeutredningen granskas också av 2 revisorer på begäran av granskningskommissionen. Enligt Bo Sandberg och Christer Skogvik är Christer A en klockren träff och en närmast klassisk gärningsman i gärningsmannaprofilens anda. De anser att det finns intressanta och alarmerande indicier och att Christer A uppfyller faktiskt vissa beskrivningar rörande signalement och rörelseschema av gärningsmannen bättre än Christer Pettersson. Både Expressen och Aftonbladet söker upp Christer A. Expressen intervjuar dock fel Christer A, utan att tidningen själv uppmärksammade. Anders Johansson på Aftonbladet får dock tag på rätt Christer och träffar honom i hans stuga. Oväntat, men Christer svarar på hans frågor. Om varför han inte svarade på kallelser att lämna in sin revolver säger Christer följande. De var ute efter att sätta dit någon. De hade ju förbrukat Christer Pettersson. Och har de förbrukat Christer Pettersson har de också förbrukat Lisbeth Palme. Så jag litade faktiskt inte på polisen. Christer säger i Aftonbladet att han tror att mordet inte kommer att lösas. Det ska ju finnas en beviskedja med olika länkar. Dels Palmes kropp, dels kulan, dels mordvapnet och dels gärningsmannen. Om varför han sålde sin revolver säger han: jag räknade kallt med att bli vräkt. Jag behövde snabba stålar. Tidigare säger han till polisen att han redan har sålt sin lägenhet vid det laget och behöver pengarna för revolvern i väntan på köparens pengar. Hur kan han då bli vräkt? Och då frågar Aftonbladet: den som gjorde det var en amatör, tycker du? Christers svar: jag vet inte hur han bar sig åt för att missa Lisbeth Palme. Han kanske inte siktade på henne. Han kanske blev nervös. Det är den enda intervju Christer A någonsin ger. Och media verkar glömma honom lika snabbt som de upptäckte honom. Han förnekade ju och vi hittade ingenting. Det var svårt att komma vidare. Då var vi inne på att för att kanske så att rubba hans cirklar så skulle vi åtala honom eller driva en utredning om den här försäljningen. Och vi pratade med Anders Helin om det också, men både vi och Anders Helin trodde inte på den här uppgiften att han hade sålt vapnet. Och i och med att man inte tror på uppgiften så kan man inte åtala. Det var svårt att komma vidare. Kommer du ihåg själv vad du gjorde den här fredagskvällen? Den 28 februari 86. Ja, det var så ikväll så var det.
i bostaden? Nej. På? Helsingborg. Hade du sällskap av någon? Eller? Nej, det var inte sällskap. Var du ute någonting under kvällen? Nej. Det var ju mitt i natten. Polisen förstår att det finns bara en chans att komma vidare, att hitta vapnet. Men vad är det?